är det för en gitter och okej, okay, vi kör massa. Och så är den du ska fiska framåt mig. Ja. Så får jag den på den här sidan för att jag ska ha den. Så det är den du ska hänga. Den där ändå ska bli. Den där ändå ska bli. Tack, stopp. Nej, man låser på gummen. Vi behåller den. Ja, precis. Japp. Ja, 30 då. Nu tar det lugnt. Japp. Vi har gått igenom. Hastigt. Det du får göra det är att du kan ha den. Du kan suga tag i den. Så kan du liksom tynga ut lite. När jag ska släppa bara mycket. Och sen näsbänner och så här. Du släpper den precis. Okej, tack!
och behöver ha sitt sex. Lite lätt att behandla. Okay, scoop time.